Så ungefär vid midnatt drog jag, Jasmin och vinboxen hem till Krille där vi söp som pensionerade horor. Jättemysigt hade vi det. Hej guys och välkomna till en ny video. Idag ska vi göra någonting som jag tror kan bli riktigt kul. Vi ska läsa mina gamla blogginlägg. Som jag har tjatat om så många gånger så har jag bloggat i 8 år så att tänker hur mycket kul det finns på nätet som jag har skrivit. Under perioden jag bloggade var jag otroligt omogen, barnslig. Alltså jag var liksom inte fullt utvecklad skulle jag vilja säga. Så ta allt jag skriver liksom med en nypa salt. Jag hade tänkt att vi ska läsa upp 5 olika blogginlägg. Och sen kommer jag här i videon även att slänga upp en bild från varje inlägg. Det blir ett inlägg från 2008, ett från 2009, ett från 2010 och 11 och 12. Så att jag tycker vi kör igång direkt. Det första inlägget jag ska läsa upp för er är från 2008. Och det här var typ precis när min blogg började bli ganska stor, så att som ni kommer märka, det här inlägget går bara utdelning på att skryta, för att jag skriver om att jag kommer fram folk till mig på stan och liksom berömt mig för min blogg. Och man märker hur stolt jag är, alltså jag fick verkligen storhetsvansinne direkt. Rubriken på det här inlägget från 26 december 2008 är "Fick beröm på stan". Så här står det. Ja, idag kom 2 urgulliga tjejer fram när jag och mina vänner käkade middag i stan. Det var inget "du är gaybloggaren va?" utan de gav beröm för att jag skriver på ett sånt bra sätt. Och så ställde de lite frågor angående hur jag skriver. Skitsöta var de verkligen. Tyckte det var jättekul att få beröm för att jag skriver på ett bra sätt och inte för att jag är bög. Antar att jag blev lika rädd i ansiktet som vanligt när folk kommer fram. Som ni hör, jag vill ju bara skryta om att folk kände igen mig typ. Kom ihåg, jag var 18 år, hade precis fått en ganska stor blogg. Det var liksom det häftigaste jag hade varit med om i typ hela mitt liv. Inlägget fortsätter. Blev i alla fall lite shopping. Köpte 4 olika saker. Men när jag satt på bussen så kom jag på en sak. 3 av de 4 sakerna jag köpte var till ordinarie pris. Var det inte mellandagsrea? Typiskt mig alltså. Men jag är nöjd med mina köp i alla fall. Och nu hade jag tänkt att vila en stund eftersom att jag är sjuk. Visa såklart sakerna senare. Och sen slänger jag upp en bild som jag antar är tagen på en tunnelbana. Det här är nog Gamla stans tunnelbaneperrong skulle jag gissa på. Skitsamma, jag hade min Canada Goas. Alltså, ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Vi kör 2009 direkt. Rubriken till inlägget från 2009 heter "Galen natt" och det här skrevs den 31 maj 2009. På bilden kommer jag hålla i en cigarett och guys, jag feströkte jättemycket då. Men det var liksom inte mer än så, och viktigast av allt egentligen är att jag idag absolut inte röker. God morgon gullungar. Igår blev riktigt galet och spårat. Jag klarade inte av att sitta hemma. Så ungefär vid midnatt drog jag, Jasmin och vinboxen hem till Krille där vi söp som pensionerade horor. Jättemysigt hade vi det. Efter ett tag tog vi taxin till Stureplan där blev ytterligare lite röj. Sedan försökte vi komma in på en strippklubb men hade tydligen 20-årsgräns så det sket sig. Blev en taxi tillbaka hem till Krille istället och sen hemfärd för mig och Jasmin. Alltså vem skriver så? Vi festade som pensionerade horor, va? Really? Are you for real? Alltså. Och så har jag liksom lagt upp världens mest meningslösa bild. Jag bara, alltså den här bilden går ju ut på att visa liksom, titta jag röker, jag är häftig. Alltså gud vad tragiskt, Amir, lilla Amir. Alltså nej, usch vad hemskt, alltså nej. Jag vill bara vidare till 2010 nu. Inlägget heter "har precis filmat klart" och det här skrevs den 30 november 2010. Och det jag har filmat är tillsammans med Gina Dirawi. De flesta känner nog igen henne som programledare för Melodifestivalen skulle jag gissa. Men hon blev ju faktiskt känd här på YouTube. Och strax efter att hennes YouTube liksom exploderade så fick hon en webbserie. Hon fick en egen show på SVT, så att jag hade precis varit och filmat för hennes serie på SVT. Jag älskar det, jag bara älskar att leka framför kameran. Jävla tönt. Inspelningen till själva showen är lite neutral till. Gick varken bra eller dåligt. Jag och Kitty är verkligen så olika som 2 människor kan bli, en annan tjej som var med. Tråkigt att jag inte hann hänga och snacka med henne lite innan. För det första hon säger när kameran sätts på är att hon tycker mina läppar är fula. Men, smaken är som baken och det är väl tur det ändå. Jag typ försökte leka lite mogen där. Roligast är alla inslag som jag filmat med Gina. Jag tror att ni alla kommer att skratta som fan alltså. Sjukt klockren är vi. Laughing times. Alltså.
Nej, det här var inte så farligt. Och som ni ser så är det en bild här från själva inspelningen. Jag står och pratar i telefon, jag kommer inte ihåg varför jag skulle låtsas prata i telefon. Och Gina kommer där som syster Khadija, eller vad fan hon hette. Och Kenneth, jag kommer inte ihåg. Jag kommer inte ihåg vad vi spelade in för sketch liksom. Men skitsamma, vi hade spelat in någonting och jag var såklart jättesolt och glad för det. Nästa inlägg heter bild från gårdagen. Och det här inlägget skrevs 30 juni 2011. Jag hade varit i Sunny Beach med min tjejkompis och det var ganska spårat. Så jävla veck jag ser ut på bilden alltså, sjukt. Vart en riktig jävla fylla igår alltså. Började ju med att vi tog drinkar på vår balkong, men självklart köpte jag helt fel. Sprang till supermarket för att köpa vanlig vodka, men kom ju tillbaka med någon lakrits sprit på 47%. Den smakade inte så supergott, så det blev shots av den istället. Kanske inte supersmart. Sen inne på den glade viking vart det allt från tequila till starka drinkar. Folk kollade på som om vi vore utomjordingar när de såg hur vi drack. Och ja, ibland undrar jag också ifall det inte finns någon gräns för mig. Återigen ett inlägg som bara handlar om att skryta. Jag tycker att jag är jättecool som har festat och druckit massa alkohol. Och jag vill bara liksom bekräfta hur mycket jag har druckit. Det är allt det här inlägget handlar om egentligen. Och som du ser på bilden, återigen en partysygg. Jag sitter med en drink, alltså jag kan inte ens titta rakt. Min underläpp typ fladdrar ner för att det är så borta och tragiskt. Det sista inlägget heter jag älskade att åka skidor. Och där skrev jag 29 februari 2012. Och jag var alltså uppe i Åre tillsammans med mina bloggvänner. Vi blev sponsrade med en resa så att jag, Kissy, Peter08, Daniel Paris, typ Steffi, Rosanna, Meral, Dogge fick följa med. Vi åkte upp till Åre och bodde på hotell, åkte skidor, festa och det var faktiskt riktigt jävla roligt. Oh my god, vilken upplevelse alltså. Helt otroligt. Liften var bland det häftigaste jag varit med om, för jag älskar ju höjder och saker som andra tycker är läskigt. Men måste säga att det var ett helvete när jag skulle av liften. Jag förstod inte riktigt hur man skulle göra och tydligen skulle allting ske på en snabb sekund. Så jag råkade välta lite folk. Oopsie, my bad. Efter några tröga provåkningar och 3 stycken varm choklad med sprit i så vart jag kung i backen. Ja, nästan i alla fall. Åkte ifrån Peter och Alexander en kort stund. Min lilla fylla fick mig att känna att rädslan var som bortblåst. Kommer definitivt att åka skidor igen. Jag älskade det. Det var första gången jag åkte skidor. På bilden ser ni Alexandra som sitter och... jag vet inte vad det är hon dricker. Men som jag sa, vi tog en paus, drack lite drinkar. Eller ja, jag drack drinkar för att jag behövde liksom lugna mina nerver. Och bilden är härifrån och ja, vet ni vad? Jag tyckte det var sjukt kul att blicka tillbaka, alltså det är ändå liksom väldigt länge sedan, 2008, hallå. Klicka tummen upp på den här videon om ni gillar den. Och låt mig veta ifall ni kanske vill att jag gör en liten serie av det här, att jag fortsätter läsa upp gamla blogginlägg för att, ja, jag har bloggat varje dag i 8 år. Det finns en hel del att läsa för er och ja, låt mig veta. Puss puss!